I morgongåva efter bröllopsnatten ger dig alla mina aktier i advokatbyrån. Rico, hon är ett monster. Nej, men säg inte så. Jag vill att du ska bli min tärna. Jag fick ingenting för informationen som inte finns. Jag kan inte berätta något som aldrig har funnits. Carl tänker alltså ge mig sina aktier i advokatbyrån. Va? Jag ska knuffa dig framför tunnelbanan. Har inte Carl berättat det? Att han ger mig sina aktier i morgongåva. Bara för att vi råkade hamna i säng en gång. Carl skulle aldrig ligga med dig igen. Så det säger du? Du är bara en bitter jävla kärring. Det tycker inte Carl. Men om du inte tror mig så, ja, du kan väl ringa honom och fråga. Va? Fast du kanske vill ta det när du kommer hem. Ja, annars så var det snygga kalsonger du hade köpt till honom. Mycket piffigare än de där vita som han brukade ha förr. Ja, nu finns det ingenting att diskutera med. Jag ska ringa polisen. Nej. Men hon vill ju döda oss. Ja, men hon menar inte det. Det fattar du väl? Det här är inte roligt för mig. Det är min syster vi talar om. Jag vill inte att polisen jagar henne. Vi vet inte vad som händer när de får tag på henne. Jo, de kommer lägga in henne. Ja, men hon kommer aldrig förlåta oss. Alltså, hon behöver vård, Rico. Förstår du inte det? Och jag hade tänkt att vi skulle hitta henne om inte polisen blir inblandad. Om hon är ute efter oss, så dyker hon upp så småningom. Jaha, så vi ska vara någon lockbete då, eller? Du, visst var det du. Jag tänker dra någonstans där hon inte kan hitta mig. Pappa ett halva byrån i morgongåva till Nadja. Hoppsan. Hoppsan? Ja, vad kan vi göra åt det? Du vet ju han är om han har bestämt sig. Men du tycker inte vi ska göra någonting? Jo, men vad? Men följ med hem och snacka med honom. Om vi är två stycken så lär han ju lyssna på oss. Nej, jag vet inte. Men vi måste ju göra något innan för sent, Filip. Bröllopet är ju snart. Anna, jag tror inte du förstår. Men jag tänker inte lämna den här lägenheten. Ronny väntar på mig där ute. Förstår du det? Ja, Filip, jag fattar. Skit i det, jag får fixa det själv. Du kanske redan vet det, men det är bra med det med Fredrik igen, i alla fall. Är det? Ja, vi har bett varandra om ursäkt då. Ska försöka igen. Kom in! Vad glad jag blir. Hej, Linn. Hej. Jag har en sista fråga till dig. Ja, då går jag väl bara. Joho, du har alltså inte gett upp än? Jo, det är precis det jag har gjort. Jaha, varför är du här då? Vill du ha en kopp kaffe? Jag drar härifrån nu, bort från Stockholm. Jag behöver referenser. Och då kommer du till mig? Ja, om du nu har slängt mot hygienerna så kan du i alla fall hjälpa mig att hitta en ny arbetsplats. Du, jag tror inte mina referenser är så mycket att hurra för längre. Nej, du kanske vill haka på om du nu är lika bränd som jag är i den här stan. Nej, jag tänker inte fly. I slutändan kommer ju Carl att blåsa dig också. Det tror jag inte. Nej. Människor som du förgås väl inte så lätt. Du, jag har lärt mig att ta för mig det här i livet. Nej, men du, alltså vänta nu. Jag är innerligt ledsen för att du och Kristin inte får varandra. För jag vet hur mycket ni älskar varandra. Men? Nej, men inga män. Jag tycker bara att du borde söka upp henne innan du drar. Jag träffade Nadja idag. Jaha. Hon sa att du tänker ge halva byrån i morgongåva. Ja, just det. Det stämmer bra det. Men är det verkligen så smart då? Att ge bort våra företag till folk utanför familjen?
Nadja är min blivande hustru. Alltså stannar aktierna i familjen. Det är det som är själva poängen. Mm, och vad händer om ni skiljer då? Ja, så det kommer vi inte göra. Men jag tycker i alla fall att du ska behålla dina aktier. Du kan väl ge någonting annat istället? Lilla Anna, jag älskar Nadja och jag tänker ge henne precis vad som mig behagar utan att fråga mina barn eller någon annan om lov. Nej, men det är väl klart att det måste gå. Jag behöver ju pengarna nu, inte om 20 år. Jävla idiot! Akta bordet. Gud, är du hemma? Ja, jag åkte förbi blomsteraffären och då stod de här i fönstret och ropade ditt namn. Vad fina. Vad var det för pengar du pratade om? Min pensionsförsäkring bara. Varför ska du ta ut den? Nej, jag fick höra talas om en pensionsförsäkring med mycket bättre ränta. Men jag, min idiot, jag hade ju låst dem för länge sedan. Så. Ja, men du får väl ta lite av dina andra pengar då? Mina andra pengar? Ja, du är vd nu. Du tjänar väl en jäkla massa pengar. Ja, men jag kan inte tala om hur mycket det är, för då skulle du bara ta mig för pengarna. Och du måste gå med en gång antar jag. Jag vet inte, det var en sån här långtradare som hade vält på motorvägen. Okej, och då blev det kör då. Aj, gud, du tappade mig. Alltså, jag känner inte igen dig. Du har förvandlats till en mjukis. Mjukis? Ja, du har tappat greppet om familjen som du har värnat om så mycket. Alltså, var det inte du som inte för så länge sedan påminner mig om att det faktiskt inte längre existerar en familj? Pappa. Och du hade alldeles rätt, så du. Nu håller en ny familj på att formas. Min och Nadjas. Filip är ett nervrak. Du och Kristin bråkar hela tiden. Mamma har blivit personlighetsförändrad och det skiter du i. Nej, men det är inte mitt ansvar längre. Ja, men om det är så att du vill koppla av, då kan väl jag få hjälpa dig med det då? Vi kan väl styra familjeföretagen tillsammans? Tillsammans? För att du inte litar på mitt omdöme alltså? Ja, det är din tolkning. Alltså, om du nu så gärna vill pröva dina vingar så varsågod. Du kan få vara en sån här påläggskalv. Ja, men kalla det vad du vill. Det lär ju inte finnas några företag kvar att styra. Ett ögonblick. Är Lin hemma? Nej. Skitkul, Fredrik. Hej då. Pappa påstår att du har sagt till honom att Bens foton på vapenleveransen är falska. Är det sant? Ja, tyvärr så har Ben själv berättat det för mig. Mm? Och då tyckte du att det var bättre att avslöja det för pappa än att varna mig först. Men du har ju gett mig sparken, Kristin. Jaha, så du tyckte bara att jag var värd det? Eller? Nej, det är ingenting som jag är stolt över, men jag har inget val. Alltså, jag är rädd för att förlora radhuset nu när jag är arbetslös. Vet du, att du har förstört hela mitt liv. Jag hatar dig så jävla mycket. Du är den mest avskyvärda, fula, jävla, äckliga fitta som jag har sett! Hej, älskling. Kom, ska du få se. Vi var på Capri tillsammans, hela familjen. Blå grottan, titta. Grotta Azzurra. Så sött. Minnenas allé. Ja, nej, jag sitter inte här och är nostalgisk, det får du inte tro. Nej, hur skulle jag kunna tro det? Du och Charlotte är ju passé, eller hur? Ja, alltså ingenting skulle kunna förmå mig att gå tillbaka, det är någon sak som är säker. Nej, jag sitter här faktiskt och tittar på Anna. Lilla Anna. Ja, det är ju bara det att hon är inte så liten längre. Nej. Hon har blivit en riktig liten dam med skinn på näsan, precis som du vill ha henne. Mm, exakt. Fast jag vet inte om jag tycker så mycket om det längre. Inte? Nej, jag är rädd att hon håller på att bli precis som jag var förut. Kall, oförmögen att visa känslor. Men sån är ju inte du nu. Nej. Nej, jag har verkligen förändrat mig, det hoppas jag. Jag har insett att det finns andra värden här i livet. Som du och jag till exempel. Jag är övertygad om att vi kommer att bli mycket lyckliga tillsammans. Har du verkligen tänkt igenom det här? Vad tror du? Ja, men Hampus. Inga män.
Jag är ledsen, Rico, men om du vill spela äder får du göra det på egen hand. Jag tänker inte riskera mitt liv för dig. Så du tror verkligen att hon skulle kunna döda dig? Jag är helt säker. Och allt det där om att du hade så dåligt samvete, var det bara snack, eller? Du är så lättlurad, är inte. Du svek henne när hon som mest behövde dig. Alltså, det är inte riktigt samma sak. Nej, men du fegade ur. Och det är vad du gör nu också. Alltså, nu tycker jag att det får vara slut på det här. Kan ni inte klara upp det där förbannade vadet någon gång? Ja, Kristin och jag har haft ett samtal om situationen och vi är överens om att ställningen i fusk oss emellan numera är 1-1. Så det får då bli de slutgiltiga försäljningssiffrorna som avgör vem som ska koras som segrare, precis som det var tänkt från början. Men då kommer ju hon att vinna. Ja, det har vi inte sett än. Men vad ska jag göra? Jag menar, jag kan inte påverka en upplaga som redan är utgiven. Men du, alltså... Hon kan ju inte få vinna tack vare en fejkad artikel. Du har själv varit med och skapa tidningen, Lin. Om nu den går bra, då är det faktiskt ditt eget fel. Så det har tagit dig 3 timmar att köra in till stan, handla mat och så köra tillbaka. Trafikkaos. Ja, det är ställsvård och brandkåren kom. Vad fan, Fredrik, alltså, jag står inför semifinalen i Kockhässan. Det ser jättefint ut. Ja, men det kan bli bättre. Alltså, det betyder allt för värdshuset att jag vinner. Jag vet det, förlåt. Men om jag och Fanny får barn, då kan inte vi bo kvar i radhuset. Alltså behöver jag dra in mer pengar. Hej! Alltså, vad bra att du är här. Kan du bara passa till Helman lite sen? Ja, visst. Men... Du, det gäller nu. Vadå? Ja, men jag kan inte nu. Nej, men gud, du har ju tjatat i en hel vecka. Och nu är jag här för din skull och så vill du inte. Nej, men det är väl klart jag vill. Men... Ja, men då så. Kom då. Men du förstår att jag måste jobba. Kanske du får lite syskon nu då? Ha? Kan jag komma in? Städar du? Nej, jag röjer undan en massa bråte från förr som har hindrat mig från att tänka klart. Det kan vara skönt ibland. Renande så. Blir lite symboliskt liksom. Mm, precis. Du, Anna. Jag vill bara säga att jag vill fortfarande att du ska vara min brudtärna. Absolut. På ett villkor. Att du tackar nej till pappas aktier. Anna... Jag menar allvar, Nadja. Och varför skulle jag vilja göra det? Jag trodde du hade någon hederlighet i dig. Tycker du verkligen så illa om mig, Anna? Nej, men jag väljer min familj före dig, okej? Det är sorgligt. Sorgligt? Ja. Carl sa precis att du har gått och blivit som han var förut. Kall och oförmögen att visa känslor. Vilken överraskning. Får man kanske lov att bjuda på någonting? Nej, tack. Hej. Ja, hör du. Jag vet inte om jag borde slå dig eller om jag borde tacka dig. Å ena sidan så har du ju faktiskt bedragit både min exhustru och min dotter. Men å andra sidan så har du sett till så jag fortfarande kan vinna valet. Jag trodde för övrigt att du redan hade lämnat stan. Nej, jag ska precis ta tåget. Det var bara en sista sak som jag måste göra innan jag åker. Okej. Okay. Nej, men det var jättebra att du ringde, Susie. Ja. Okej. Okay. Hej. Japp, nu ska det lagas mat. Ja. Och du har fel. Jag har betydligt mycket bättre energi nu. Nu ska jag sätta förrätten. Och jag ska gå och jobba lite. Du, det tog inte. Jag blev inte gravid. Men sist sa du att det blev någonting och så var det inte så. Kan vi ta en gravtest så småningom? Ja, men jag vet att jag inte blev det. Jag känner ju min kropp. Du ska inte bagatellisera mig. Men du, vi försöker ikväll igen. Alltså, det kommer att ordna sig. Allting kommer bli bra. Tror du det? Ja. Försök vara lite positiv nu. Alltså, jag är jättestressad nu.
Du? Mm. Ja, jag ska försöka. Mm. Jag var helt säker på att du hade åkt. Ja, som jag har letat efter dig. Du har ingen aning. Det var ju din telefon som inte funkade. Det var ju inte hemma. Det var du som aldrig var hemma. Du, det här som har hänt. Allt jag gjorde jag bara för att jag ville hjälpa dig. Jag vet det. Jag har läst ditt brev. Ja, hade jag inte hunnit ta så många drinkar hade jag väl aldrig berättat det för Linn. Men jag trodde väl i något svagt ögonblick att jag kunde lita på henne. Du skulle ha sagt något till mig. Du fattar väl att Linn skulle springa till pappa. Kunde jag ha hunnit agera? Vi hade en deal, Linn och jag, om att hon inte skulle säga något till din pappa inom en vecka. Vadå inom en vecka? Varför då? För då skulle jag hinna övertala dig om att ta tillbaka henne. Du skulle ha sagt någonting till mig. Du. Ja. Ja, jag hatar mig själv för det jag gjort, visst. Men nu jag skulle vilja hjälpa dig. Ja, hur då? Ett pressmeddelande där jag berättar hela sanningen om artikeln och där jag rent får dig från allt ansvar. Jag tänkte skicka det till kvällspressen. Hej Daniel, det är Nadja. Ja, nej, det är bra. Du, jag vill be om ursäkt för det som hände sist. Det var inte alls meningen, jag vet inte vad som flög i mig. Förlåt. Ja, nej, jag vet. Du, jag tänkte höra om vi kanske kunde ses ikväll. Ja, nej, jag behöver bara prata med dig, snälla. Okej. Okej, var då någonstans? Mm, det är bra. Om en halvtimme. Jättebra, ses vi. Hej. Jobbet? Nej, det var en väninna som har lite problem så. Kom, jag har en liten överraskning åt dig. Vadå? Blunda, ta min hand. Kom, kom. Knappis. Varsågod. Gåsleverpaté. Beluga kaviar, havskräfter, en chablis, därefter kaffe calvados. Så att tabl blivande grevinnan gripen hjälm. Vad fint du har gjort. Ja, medan du pratar med din väninna så har jag stått och slavat i köket. Men Carl, jag måste gå. Jag lovade min väninna att jag skulle komma över med en gång. Nej, men det kan du väl göra imorgon? Nej, alltså hon mår väldigt dåligt. Hennes man har precis lämnat henne och hon sitter där hemma och precis fött deras tredje barn. Så att jag... Oj, oj, oj. Ja, jag vet. Du, dessutom så bor hon långt utanför stan så att jag kommer antagligen bli ganska sen. Eventuellt sover jag till och med kvar där. Vi får ta det en annan gång. Ja. En annan gång. Du, jag letar efter en faktura från Grönlunds foto. Har du sett den? Enligt svarande handlar fallet om... Vi yrkar på en omedelbar. Aldrig ångrat det en sekund. Jag är mycket lättare än vad jag trodde. Bara en enkel liten knuff och så. Låg han där på spåret. Aldrig ångrat det en sekund. Den jäveln fick precis vad han förtjänade. Jag vill inte att du skickar in det här. Om du skickar in det här pressmeddelandet, då kommer inte du få ett enda jobb i Sverige, vet du det? Det är viktigare för mig att du inte råkar illa ut. Jag vet inte. Ja, det enda jag begär är att du ska inse att jag fejkar den där bilden bara för att jag älskar dig. Skrivandet är ju allt för dig, vi får inte förstöra det. Du. Det är som det är nu. Jag vill inte att du går, Ben. Jag älskar dig, Ben. Du får inte gå, du får inte gå. Det enda jag har gjort är att såra dig hittills. Vi kan börja om, du och jag.
Bara du och jag. Nej, det har gått för långt. Det är precis som du sa förut. Vi kan aldrig reparera det här. Det är först nu jag har insett det. Men om vi vill båda två, då går det. Det går då. Men vi har ju försökt som dårar hittills. Se vart har det lett någonstans? Vart har det lett någonstans? Nej, jag orkar inte mer. Du får göra vad du vill med det där. Så tar du hand om det nu. Ta hand om det nu. En Cosmopolitan och en vodka martini, tack. Mycket folk det är ikväll. Ja. Du, jag tänkte på det där som hände förut. Daniel, förlåt, det var mitt fel. Alltså, jag skulle inte ha kysst dig. Det var jättedumt. Jag ber om ursäkt. Nej, det är ju jag som ska be om ursäkt. Du älskar Carl, jag fattar det nu. Det verkar som att vi båda har betett oss lite dumt, kanske. Kanske det. Tackar. Varsågod. Skål då. Skål. Gott. Ja, det var inte dumt. Daniel. Så här är det. Alltså, du tror att jag har träffat en rätte. Det stämmer inte. Alltså, jag har haft någon så här fåfäng dröm om att jag skulle kunna göra den här grodan till min prins. En riktigt jävla svin till en gentleman. Okej. Okay. Daniel. Vill du fortfarande ha mig? Jag vill inget heller.